2108 en kvadratisk villatomt har arean 784 kvadratmeter. Beräkna villatomtens sida. Vi ska kolla. Då har vi A där då. Så har vi sida. Arean egentligen är lika med sidan upphöjt till 2. Så har vi sidan upphöjt till 2 är lika med 784. Så tar vi ruten ur till båda. Kommer vi få sidan då. Och om jag räknar med min räknare. Så ser jag här. Så jag bara sätter på ruten ur. 784, 184. 28 ska det vara. Det ska vara 28 meter då. Skriver jag meter där. Därför är det kvadratmeter. Om kretsen, om det är en kvadrat, så om kretsen är lika med 4 stycken sidor, så är det 4 gånger 28 meter. Meter där också. Så vad får vi? 2, 32, 8, 19, 11, 112 meter är kvadraten. Så våra kostnader räknar också med min räknare, så att vi får den 28. 28 gånger 4, 112 meter.